Välkommen. Du kom just hit i tid. Hoppas jag i alla fall innan du hann boka din näsoperation. I den här videon så kommer vi avslöja den obehagliga sanningen om modern näsoperation utförd mot att åtgärda nästäppa. Sanningen och skadorna som dagens kirurger inte vill att du ska få reda på innan du tackar ja till operation. Faktum är att dessa operationer, även om de går bra, förstör det autonoma nervsystemet, och då inte bara lokalt i näsan utan även i kroppen som helhet. Och detta så till en grad att många personers liv går i kras. Flertalet personer som har genomgått septoplastik eller operation av näsmusklerna har fått livslånga och omfattande andningsproblem till följd av dessa operationer. Och då ofta i form av något som kallas för paradoxal obstruktion. Det är ett tillstånd där näsan på grund av nervskada och nervförlust från operationen nu alltid kommer kännas täppt, trots att den faktiskt bevisligen efter operationen är öppen. Detta tillstånd leder till en aktivering av det sympatiska nervsystemet med stress och allvarliga sömnstörningar som resultat. Därtill ska också nämnas att dessa operationer ofta leder till problem med kvarvarande slemhinna i näsan. Så den operationen handlar alltså inte bara om vad som tas bort under operationen och vad som förstörs under operationen, utan det handlar också om vad som lämnas kvar i näsan. Efter en aggressivt utförd operation av näsmusklerna eller näskelväggen så torkar lätt kvarvarande slemhinna ut. Och detta är något som leder till degenerering av slemhinnan, där inte en alltför ovanlig konsekvens är återkommande infektioner av näsans slemhinna. Infektioner som vanligtvis förstör slemhinnan ytterligare. Slemhinnan blir ofta så torr på sikt att drabbade personer får mycket stora problem och vistas i normala miljöer utan mycket stora obehag och smärta från näsan. Man får använda luftfuktare och man blir känslig för dofter och partiklar och rök. Och situationen blir heller inte bättre av att kirurgerna undanhåller skador och konsekvenser innan operationen. De enda riskerna som nämns, det är risken för blödning och risken för infektion i samband med själva operationen. Alla långtgående och irreversibla konsekvenser av operationen som ofta är garanterade att få, de utelämnas helt för att inte skrämma bort patienterna och för att inte få jobbiga extra frågor och svara på inför operationen. Innan vi startar igång prestationen på riktigt så vill jag bara nämna lite kort bakgrunden till den här videon. Och det är att jag själv har fått en irreversibel iatrogen skada. Och jag gjorde bara en helt vanlig, jag skulle göra en operation av nässkiljeväggen. Och några år senare så gjorde jag efter att jag hade uppmärksammat att jag hade omfattande problem under en tid, så gjorde jag en röntgen och fick då reda på att även mina näsmuskler till största graden var bortopererade. Så det är alltså bakgrunden till det här. Och jag har lagt några tusen timmar nu på detta. Jag har processat ärendet hos LÖF och hos IVO, hos jurist. Och jag har forskat mycket kring det. Och syftet med den här videon är att lära er andra vad jag har kommit fram till och skydda er andra från att hamna i samma situation som jag har hamnat i. För mitt liv är oerhört förstört av den här grejen. Jag kan inte jobba längre, jag kan inte fungera, jag kan inte sova längre. Jag har hela tiden obehag och smärta från näsan, stora problem med andningen och sådär. Så att, Så låt oss gå vidare, och den skada jag nu kommer berätta om, det kallas för empty nose syndrome i litteraturen. Jag föredrar dock själv att kalla det för iatrogen nasal dysfunktion, eftersom empty nose syndrome, det ger en felaktig bild av att näsan måste vara tom på organ för att man ska kunna få det här tillståndet. Och det är helt fel. En person som har genomgått operation av näsmusklerna eller nässkiljeväggen kan ändå ha fått tillståndet, trots att huvudparten av näsmusklerna är kvar. Och det kommer jag förklara lite senare varför det kan bli så.
Så en bättre benämning på det här tillståndet hade därför varit iatrogen nasal dysfunktion eftersom iatrogen betyder skada orsakad av vården. Så ja, hela begreppet iatrogen nasal dysfunktion beskriver därför orsaken till tillståndet bättre. Det vill säga namnet visar på att det är en dysfunktion av näsan och dess organ till följd av en vårdrelaterad skada. Och i detta fall då specifikt till en näsoperation. Så men ja, för enkelhetens skull så kommer jag ändå kalla tillståndet för empty nose syndrome. Det är det som man hittar mest på om man söker i litteraturen. Och för att göra det enkelt i fortsätta videon här så kommer jag använda förkortningen ENS. ENS, det är ett mycket allvarligt tillstånd som inte bara påverkar näsan lokalt utan hela kroppen. Detta både då på ett fysiskt och ett psykiskt plan. Tillståndet det kan med stor sannolikhet uppstå om en kirurg utför en för aggressiv operation av näsmuskler och näsklivvägg. Där för många sensoriska neuroner bränns sönder. Eller om de skadas eller klipps bort från näsans slemhinna. Tillståndet är alltså huvudsakligen nervrelaterat. Det finns också andra bidragande orsaker som vi kommer titta lite mer på längre fram i avsnittet här. Men i begreppet ENS i alla fall så omfattas flera olika problem där det mest karaktäristiska problemet är just paradoxal obstruktion. Och det är tillstånd där näsan på grund av nervskada och nervförlust känns täppt trots att näsan efter operationen bevisligen är öppen. Så personer som får detta tillstånd de kan inte längre känna luftflöde i näsan. Så hjärnan får ingen information om att man andas via näsan. Vilket leder till en känsla av lufthunger och andnöd. Som, eftersom den är kontinuerlig, ihållande hela tiden så är den mycket ansträngande och mycket jobbig för personen i fråga som har fått det. Andra saker som är vanliga vid ENS det är att man har en känsla av avsaknad av normalt luftmotstånd i näsan. Och det här leder till att andningen blir ytlig och uppsnabbad. Och det är för det första jobbigt både mentalt och fysiologiskt. Och på ett fysiskt plan så stör det ut syresättningen. Jag har berättat lite mer om detta i mina tidigare filmer. Så vill du kolla under det så kolla under filmens beskrivning. Så har du en film där jag förklarar mer om hur uppsnabbad andning kan störa ut koldioxid och syrenivån och dess mix och bland olika gaser i kroppen. I begreppet ENS så inkluderas även problem med kvarvarande slemhinna. Såsom då torrhet, återkommande infektioner i näsan, smärta och obehag av torr luft. Känslighet och smärta av dofter, partiklar, rök och många drabbade personer tvingas leva dagligen hålla sig nära luftfuktare för att då kompensera för näsans nya oförmåga att producera sekret. Många får också en smärtsam eller obehaglig näscykel och i många fall helt en utebliven sådan. Båda näsborrarna är då ständigt vidöppna, vilket torkar ut slemhinnan än mer. Och eftersom tillståndet också för många ger upphov till allvarlig sömnstörning och stressbelastning på daglig basis så leder det inte sällan till påskyndat åldrande och till följdsjukdomar. Vill du läsa mer om kända ENS-relaterade besvär så hänvisar jag till dessa vid en länk under videobeskrivningen. Så kolla efter texten Empty Nose Syndrome, A Guide to Diagnosis and Management for Medical Professionals. Och efter att jag har forskat på detta tillståndet i flera år så kan jag nämna att drabbade individer lider oerhört mycket av det här tillståndet. Många klarar inte av att jobba. Många har förlorat både partners, vänner och de kan helt enkelt inte fungera. Och det är heller inte helt ovanligt att drabbade personer de tar sitt eget liv för de lider så oerhört mycket. Och under de åren här 4 år som jag har hållit på och forskat om detta ämne så har jag själv blivit underrättad om cirka 10 personer som har avslutat sitt liv till följd av detta lidande.
Och då har jag ju såklart inte fått vetskap om alla, utan det är säkert mer än dubbla som har avslutat sitt liv på grund av detta tillståndet. Och ja, problemet är ju att tillståndet i de allra flesta fall är irreversibelt. Och därför är bästa behandlingen för tillståndet att aldrig se till att få det från första början. Det vill säga att aldrig genomgå någon näsoperation utan försöka behandla sin nästäppa på naturligt sätt. Det är nämligen bara via näsoperation som man kan få det här tillståndet MTNO syndrom. Eller ja, tillståndet kan även fås av längre tids mer omfattande infektion av näsans slemhinna. Men då är det vanligen sekundärt till den torrhet och immunnedsättande konsekvens som den ursprungliga operationen har givit upphov till. Det som är svårt för många att förstå, det är att INS kan börja direkt efter näsoperationen, men det kan också komma i många fall smygande. Så det är inte sällan att drabbade personer får omfattande problem först flera år efter den ursprungliga operationen. Och det här gör ju då att det är svårt både för patienter och för läkare att koppla problemen till den ursprungliga operationen. Och detta då, det beror ju på att operationen i sig själv förstör näsans förmåga att hålla slemhinnan fuktig och välmående, varvid slemhinnan över tid kan degenerera av sin egen torrhet. Och hur lång tid en sådan degenerering kan ta, eller om den behöver uppstå överhuvudtaget, det beror naturligtvis på hur mycket vävnad som har förstörts och om näscykeln fortfarande fungerar. Så att varje näsborre kan få vila i skift och återhämta sig. Det beror också på miljön man bor i. Bor man i ett torrt och varmt område så kan ju såklart den här degenereringen gå snabbare. Jämfört med om man bor någonstans där det regnar och är väldigt fuktigt. Och därtill så resulterar ju en operation av näsmusklerna och nässköljväggen ofta i ett nedsatt immunförsvar i näsan. Detta eftersom man skär bort eller förstör den vävnad i näsan som innehåller bägarceller som producerar sekret innehållande antibakteriella ämnen såsom exempelvis lysosym, laktoferin, kvävedioxid och antikroppar. Och det här är ämnen som alla är starkt antibakteriella och antivirala. Och inte sällan får drabbade personer förr eller senare infektioner i näsans slemhinna som ytterligare då förstör slemhinnan. Och kan leda till ytterligare försämrad känsla över luftflöde och ytterligare torrhet. Så att även fler sekretproducerande bägarceller förstörs. Och efter att jag har forskat på det här tillståndet som sagt i över 4 år och samtalat och läst berättelser från hundratals patienter, så kan jag också konstatera att tillståndet i de allra flesta fall leder till omfattande problem med sömnen. Många drabbade individer sover oftast inte mer än 1-2 timmar innan de vaknar upp igen med andnöd. Och detta då oftast trots att de allra flesta tvingas ta sömntabletter. Och det här ska man då veta också om man har fått det här tillståndet, att det här är sömntabletter som alltid ger antikolinerga effekter. Och då förvärras problemen med torrhet som man har till följd av operationen från dessa antikolinerga effekter. Från dessa effekter från de här medicinerna så kan man då få andra problem som torra ögon, torra slemhinnor, torr mun och magproblem. Eftersom sekret i tarmarna slutar att produceras då i någon större omfattning. Så många har ju sekundärt fått andra problem. Själv har jag fått omfattande problem med mina ögon. Jag tvingas nu använda en speciallins hela tiden för att jag har gått på sömntabletter i så många år. Och de här sömntabletterna har torkat ut och förstört ögonen då. Det som är lite speciellt med det här sjukliga tillståndet är att det endast kan fås till följd av operation. Men en del kirurger vill ju då hävda att dålig läkning efter operationen skulle ligga bakom. Så man vill ju helt enkelt flytta ansvaret från kirurgen till patienten. Men det här det är helt klart en lögn för att slippa ta ansvar. Utan tvärtom är det kirurgin som till 100% står bakom skadorna och problemen som uppstår. Och desto aggressivare kirurgen är under sin operation genom att skära bort,
klippa bort och bränna sönder vävnaden i näsan, desto fler besvär och desto mer omfattande besvär får patienten sedan leva med. Och det här kan ju vara antingen direkt eller först några år senare då kvarvarande slemhinna har degenererat. Så det vi måste komma ihåg det är att kirurgen gör under operation, det är att han skär eller klipper bort alternativt bränner sönder sensoriska neuroner i slemhinnan. Han bränner alltså bort och förstör de nerver som gör att individen kan känna luftflöde i näsan. Och det här är något som är viktigt för en behaglig och avslappnad andning. Och när sedan patienten då kommer tillbaka efter operationen och då hävdar kirurgen ofta att en dålig läkning skulle ligga bakom. Och ja, jag vet inte vad man ska säga om det, men det är ungefär lika absurt som att hävda att det skulle vara patientens dåliga läkning som gör att han inte kan gå efter att hans vänstra ben har blivit amputerat. Och det här är ju såklart medicinsk gaslighting av högsta klass. På samma sätt som att det är medicinsk gaslighting att påstå att näsmusklerna faktiskt är kvar efter en radiofrekvensbehandling och att det då skulle vara omöjligt att patienten nu i fråga skulle ha fått ENS. Man kan alltså få ENS ändå och det beror på att de här nerverna på ytan bränns sönder. Det bildas ärrvävnad istället och ja, vävnaden är i princip död efter den här behandlingen. Så låt oss nu gå vidare och titta på nästa ämne. Vi ska titta lite här på hur öron-, näsa- och halsmottagningen fungerar. Jag känner att det är mycket viktigt för dig som patient att förstå innan du tackar ja till operation. Det som är lite speciellt då när man som patient besöker sin lokala öron-, näsa- och halsläkare, det är att han eller hon huvudsakligen inte är en allmänläkare specialiserad på just näsan, som från grunden vill utreda orsaken till en nästäppa på systemiskt kroppslig nivå. Istället är de personer man från start får träffa oftast kirurger själva. Och ja, det är ju kirurger vars huvudsakliga tjänst på avdelningen går ut på att operera just nästäppa och lite oavsett om det behövs eller inte. Så faktum är att en mycket stor del av öron-, näsa- och halsverksamheten går ut på att utföra operationer. Och ja, alltså hela verksamheten i någon mån bygger faktiskt på det här. Och för att få behålla sin årliga budget från staten så krävs det att ett visst antal patienter årligen opereras för nästäppa. Skulle det bli färre och färre sådana operationer varje år för att man berättar ärligt risker och konsekvenser med operationen, så ja, vad händer då? Jo, budgeten till avdelningen kommer såklart över tid gå ner, vilket leder till uppsagda tjänster bland kirurgerna. Så att ja, det finns ett ekonomiskt intresse här och man ska också känna till det att många kirurger numera är konsulter och säljer sina tjänster till sjukhusen. Så de har ju alltså ett personligt vinstintresse i att dra in så mycket pengar det bara går till sina egna bolag och då göra så många också omfattande operationer som möjligt. Och till detta så ska man också veta det att de högst utbildade personerna på avdelningarna, det är också de som får chefspositioner. Och eftersom kirurgerna i de flesta fall är de personer som har högst utbildning så är det också de som blir chefer i de flesta fall. Och det här leder ju då till att verksamheten tiltas ytterligare mot mer operation. Så att konsekvensen av hur verksamheten är uppbyggd, konsekvensen att allt riktas så mycket operation, ja, det blir tyvärr omfattande och negativt för den enskilda patienten. Detta just då eftersom man vill se ett stort antal patienter operera sig. Och på grund av målet att operera en stor del av besökande patienter så avstår man alltså från att utreda den verkliga orsaken till nästäppa innan man föreslår operation. Och detta det är väl eftersom en sådan undersökning antagligen hade resulterat i att minst 90% hade kunnat undvika operation genom att behandla sin nästäppa på ett naturligt sätt genom exempelvis kostomläggning. Det finns många orsaker till nästäppa som har systemiska orsaker i kroppen och som går att åtgärda utan operation, och syftet med denna video det är inte att redogöra för alla dessa orsaker, utan här får man själv samla in information inför sin eventuella operation. Men jag tänkte ändå att vi kort ska nämna några vanligt förekommande orsaker till nästäppa innan vi går vidare.
Och några sådana orsaker är exempelvis allergi. Då är det alltså IgE eller IgA-medierad. Det kan också vara födoämnesintolerans med IgG-aktivering. Inflammatoriska tillstånd i kroppen såsom autoimmuna sjukdomar. Och här har vi ju en rad, de flesta välfärdssjukdomar idag har ju en autoimmun komponent. Så det är ju väldigt många, exempelvis ulcerös kolit, Crohns, olika reumatiska tillstånd är också sådana här autoimmuna sjukdomar. Sen kan det vara mögel, det kan vara damm, pollen eller andra irriterande kemiska ämnen i din närmiljö. Och tillståndet med nästäppa kan också bero på hormonförändringar i kroppen. Och det är framförallt vanligt under kvinnor, under graviditet då just nivån av östrogen går upp. Likaså kan nästäppa bero på att det finns en brist på DAO-enzym. Och det är alltså ett enzym som bryter ner histamin. Och histamin är ett ämne som leder till nästäppa. Det leder rent generellt till inflammation. Och därtill är ytterligare en orsak till nästäppa långvarigt bruk av nässpray. Nässpray i sig själv irriterar slemhinnan och över tid så kan den avsvällande effekten leda till att det blir en brist på näring och blod och syre i vävnaden och då kan helt enkelt nya blodkärl börja växa in i slemhinnan. Så att det här är något man ska akta sig för och använda nässpray för länge och för mycket. Och sen dessutom då de konserveringsmedel som används i nässpray har i studier utanför kroppen visat sig ha cellskadande effekter. Vilket då såklart kan irritera och förstöra slemhinnan. Och sen vidare, många individer är ju heller inte medvetna om att viss mat och dryck kan leda till nästäppa. Bland vissa individer i alla fall. Exempelvis på sådan mat och dryck som innehåller höga halter av det kan vara exempelvis höga halter av histamin, sulfiter eller tanniner. Generellt kan man tänka att mat som är lagrad har höga halter histamin. Exempelvis lagrad ost, tonfisk på burk, fermenterade mejeriprodukter och fisk och skaldjur som inte är färska, konserverad mat, processat kött och så vidare. När det gäller dryck så är då vin och öl känt för att orsaka nästäppa. Därtill kan processad mat som med dåliga oljor och friterat såsom pommes frites orsaka nästäppa sekundärt. Det är väl kanske inte den mest vanliga orsaken men sekundärt kan det orsaka en uppreglerad nivå av inflammation i kroppen. Och på det sättet kan det då sekundärt förvärra nästäppa. Och samma sak händer om man äter födoämnen som man har antikroppar mot. I detta fall kan det då vara nyttiga födoämnen som orsakar problem. Så att om man har en personlig intolerans mot dem så kan alltså även nyttiga födoämnen ge upphov till nästäppa. Så här rekommenderas därför att man privat utanför vården gör en födoämnesintoleranstest. Att man testar IgG-antikroppar. Vill man testa snabbare allergireaktioner såsom IgE eller IgA så kan man göra det inom vanliga vården. Men dessa reaktioner känner man oftast till eftersom man får en väldigt snabb reaktion efter man har ätit något eller utsätts för något specifikt ämne. Men när det gäller just då IgG-antikroppar så kan den här reaktionen komma allt från någon timme till någon dag efter exponering. Så att om man exempelvis har ätit någonting för 2 dagar sedan så kan man alltså få en reaktion idag. Så därför är det oftast bättre att börja och testa dessa antikroppar först. Men det här kan man alltså inte göra via svenska sjukvården utan det här måste man göra privat. Så som du ser så finns det många naturliga orsaker till nästäppa som går att åtgärda utan operation. Men då öron-, näsa- och halsmottagningarna till stor del bygger på näsoperation så gör man såklart inga sådana tester. Resultatet av dessa tester skulle ju med största sannolikhet ta bort många patienter från operationsbordet och detta vill man ju såklart inte. Man vill inte det om man är utbildad kirurg och man vill tjäna sina pengar, man vill skära och jobba. Då vill man ju såklart inte utreda patienter från grunden och avråda dem från operation.
Tvärtom vill man då istället uppmana till operation och det kan man göra genom några riktigt fula tillvägagångssätt som vi ska kolla lite på senare. Hur som helst så är i alla fall budskapet från vården att den enda risken med dessa operationer som föreligger, det är risk för infektion och blödning. Och ja, tyvärr är ju detta då extremt långt från sanningen. Och faktum är att det oftast inte handlar ens om risker för skador och komplikationer utan om garantier för sådana. Alltså det handlar egentligen mest bara om vilken nivå av skador och problem man kommer få. Så jag tänkte nu det är just dessa skador som vi ska gå vidare med här i avsnittet och informera om, just då eftersom vården själva inte vill att du ska få reda på detta. Så låt oss börja. Har du hamnat på den här sidan så har du väl antagligen någon gång upplevt nästäppa och tyckt att det är jobbigt. Men frågan är, har du någon gång reflekterat över varför det är jobbigt? Har du någon gång funderat över varför det är ansträngande och stressande att vara helt täppt i näsan? Har du någon gång funderat över varför det är svårt och jobbigt att sova med täppt näsa? Alltså, jag menar, du har ju möjlighet att ha munnen öppen och du kan få mer luft via munnen än vad du någonsin kommer behöva. Så är det då inte lite konstigt att det är jobbigt att munandas? Så fundera lite på den grejen. Så tänker jag att vi ska gå igenom det lite senare fram i videon här. Det är i alla fall här som vårdens första lögn och undanhållande av information kommer till ytan. Faktum är att näsandning stimulerar den parasympatiska delen av det autonoma nervsystemet. Det vill säga den delen av nervsystemet som främjar lugn och ro, återhämtning, matsmältning, läkning och så vidare. Så munandning däremot, det stimulerar aktivering av det sympatiska nervsystemet. Alltså den delen som är dominant när vi är aktiva. När vi är under rörelse, när vi går, när vi springer, när vi tränar eller utför annan fysisk aktivitet. Och det som händer vid näsandning det är att nervändar i slemhinnan, så kallade receptorer eller sensoriska neuroner, stimuleras när luft flödar längs dess yta. Dessa receptorer är kroppens sensorer och kan liknas lite vid de sensorer som finns i en självkörande bil. Från dessa receptorer får bilens styrsystem uppgift som ger bilens styrdator, som gör att bilens styrdator kan tolka omgivningen och därefter ge ut impulser om vad som ska hända eller inte hända. Ja, exempelvis om bilen ska bromsa, öka hastigheten eller svänga. Och ja, lite på samma sätt fungerar receptorerna i näsans slemhinna. De samlar upp information relaterat till andningen och näsan och sänder sedan denna information till andningscentrum i hjärnan. Och detta sker via den femte kranialnerven. Väl i hjärnan så tolkas informationen och hjärnan kan då välja att reagera eller att hålla sig passiv för att på bästa möjliga sätt möta den aktuella situationen. Det finns många olika typer av receptorer i näsan som var och en ansvarar för att känna av olika händelser och tillstånd. För att inte göra den här videon för omfattande så kan vi inte gå igenom alla och dess specifika funktioner. Men man bör ändå känna till att näsans slemhinna har en hög koncentration av parasympatiska nervfiber som ansluter till hjärnan genom den femte kranialnerven. Dessa fibrer är känsliga för olika stimuli, inklusive luftflöde och temperaturförändringar i näshålan. Stimuleringen av dessa nervfiber genom inandning via näsan utlöser då en parasympatisk respons som leder till avkoppling och välbefinnande. Så att andas via näsan kan således, det kan ses lite som en konstant avslappnande massage för hjärnan och för det parasympatiska nervsystemet. Och ja, det är inte för inte som de flesta meditationer bygger just på djup andning via näsan. Näsandning underlättar
för kroppen att hålla sig kvar i dominans av den lugna delen av det autonoma nervsystemet. Något som då det främjar läkning, återhämtning, matsmältning, det främjar sömn och avkoppling. Det har också visat sig i flertalet studier att näsandning stärker den kognitiva förmågan, ger en bättre beslutsförmåga och ett bättre minne. Och allt detta hänger då ihop med den mekaniska stimuleringen som sker av de parasympatiska nervfibrerna i näsan när då just luft under näsandning flödar längs slemhinnan. Så det man måste förstå då innan man väljer att göra en näsoperation, det är att en näsoperation inte bara är en lokal operation inne i näsan som påverkar näsan i sig själv, utan det är alltså en operation som påverkar hela det autonoma nervsystemet. Så ja, en näsoperation är alltså indirekt en operation på hjärnan och nervsystemet. Och det är såklart, den här informationen vill ju givetvis kirurgerna inte att du ska få reda på. Så vad händer då om man utför en operation på näskullerväggen och eller näsmusklerna? Ja, även om kirurgen inte säger det så syftar all operation av näsmusklerna på att förstöra dem. Så antingen så skär man eller klipper bort dem helt eller delvis, eller så bränner man sönder dem med olika värmebehandlade metoder så att då vävnaden förstörs och sjunker ihop. Jag har tidigare gjort en YouTube-film om hur de här olika värmebehandlade metoderna fungerar och vilka för- och nackdelar de har och på vilket sätt de förstör slemhinnan. Så att jag tänkte inte gå in så jättemycket på det här, utan jag hänvisar istället till min tidigare lite längre föreläsningsfilm som jag har lagt här på YouTube. Och jag kommer lägga en hänvisning till den filmen under beskrivningen här i YouTube för den aktuella YouTube-filmen. Men kort sagt så vill jag bara nämna att de sensoriska neuronerna som detekterar bland annat luftflöde, ja, de sitter på ytan av näsmusklerna. Och när dessa bränns så förstörs även ytan där de receptorer sitter. Så vävnaden omvandlas ärrvävnad och drabbad individ förlorar nu all känsel av luftflöde i detta område. Samma sak händer givetvis om näsmusklerna klipps bort rent fysiskt. Då är det en garanti för att samtliga typer av receptorer försvinner från det berörda området. Och någonstans långt där inne då så finns det ju en nervförbindelse kvar till hjärnan via den 5:e kranialnerven. Men de yttre nervfibrerna då som skulle detektera, alltså känna av luftflödet på ytan av näsmusklerna. De är nu borta med näsmusklerna själva. Så även om nervförbindelsen till hjärnan finns kvar så kan inte hjärnan nu längre få information om luftflöde från detta området från det område som har blivit amputerat. Så då kvarstår frågan, hur mycket vävnad kan brännas sönder och amputeras innan så många nervfibrer är borta så att hjärnan inte längre kan få en tillfredsställande signal om att andning sker via näsan? Ja, svaret på den frågan det vet patienten först efter operationen. Det finns ingen kirurg som på förhand kan ge någon garanti här eller berätta var din personliga gräns går. Hur mycket vävnad som kan förstöras eller inte. Och vidare på toppen av detta så ska man också känna till att näsmuskeln har andra funktioner som förloras och förstörs när de bränns sönder eller opereras bort. På ytan av näsmuskeln sitter även så kallade bägarceller som producerar sekret som innehåller antibakteriella ämnen. Sekretet håller slemhinnan fuktig och välmående och ser till att hålla infektioner borta från slemhinnan. Klipps näsmusklerna bort eller bränns sönder så förstörs även denna förmåga. Likaså sitter det flimmerhår på ytan av näsmusklerna vars uppgifter är att rensa slemhinnan på damm, på partiklar, bakterier och gammalt sekret genom att med rytmiska rörelser föra detta bakåt mot svalget där det sedan kan sväljas ner och neutraliseras av magsyran.
Och även denna funktion förstörs om näsmusklerna klipps bort eller bränns sönder. Därtill så har näsmusklerna flera fysiska funktioner där en av dem är att de ökar mängden slemhinna i näsan. Det här ger en starkare perception, alltså en starkare känsla över luftflöde och en starkare aktivering av de parasympatiska nervfibrerna för stimulans av det parasympatiska lugna och avkopplande nervsystemet. En ökad yta av slemhinnan i näsan, det leder också till att fler bägarceller som kan producera sekret, och då kan slemhinnan hållas fuktig och välmående. Och därtill har näsmusklerna som jag beskrivit tidigare här en funktion som kallas näscykeln, som har för uppgift att växla luftflöde mellan vänster och höger näsborre. Så att den ena sidan slemhinna kan vila medan den andra sidan tar över andningen. Detta möjliggör då ett konstant andningsmotstånd trots att det skiftar från den ena till den andra sidan. Och som jag beskrivit i mina tidigare filmer så har flera forskningsstudier kunnat konstatera att mekanisk luftflödesstimulering av sensoriska nervfiber i höger respektive i vänster näsborre har olika påverkan på vår hjärna. Exempelvis har det då visat sig att vänstersidig näsandning kan stimulera den högra hjärnhalvan, som då är mer involverad i emotionella och kreativa processer. Och det har också visat sig att vänstersidig näsandning ökar aktiviteten i det limbiska systemet, inklusive i amygdala, vilket kan påverka känslor och stressrespons. Samtidigt då så kan stimulering av motsvarande sensoriska nervfiber i höger näsborre stimulera vänster hjärnhalva, som är mer kopplad till analytiskt tänkande, till språk och till logiska processer. Och det har också konstaterats att högersidig näsandning kan påverka aktiviteten i prefrontala cortex och i temporia portali-området. Vilket kan påverka koncentration, uppmärksamhet och kognitiva funktioner. Och allt detta har ju då direkt att göra med att sensoriska neuroner i vänster respektive i höger näsborre har olika kopplingar till hjärnan. Så du kan nu då förhoppningsvis lättare förstå att en operation av näsan inte bara är en lokal operation utan också en operation av hjärnan och nervsystemet. Så ja, en operation på näsan kan faktiskt till och med förändra din personlighet. Hur du fungerar i viss mån och hur dessa, beroende på hur dessa sensoriska neuroner förstörs. Och jag kan själv bara konstatera efter flera tusen timmars forskning och efter att jag har samtalat med väldigt, väldigt många personer att många som har drabbats av ENS upplever just problem med kognitiva funktioner såsom uppmärksamhet, koncentration och minne. Så om vi då går tillbaka och svarar på den här frågan, varför är det jobbigt att andas via munnen om du är täppt i näsan? Jag svarade på den frågan är helt enkelt att de sensoriska neuronerna i näsan som är kopplade till det parasympatiska nervsystemet nu i det täppta läget inte mekaniskt kan bli stimulerade av luftflöde längs slemhinnan. Så hjärnan berövas alltså då nervstimulering och nervsignalering och individen upplever därför andnöd och anspänning. Och ja, det enda man i ett sådant läge som individ kan tänka på, det vet ju de flesta, att är man riktigt täppt i näsan så är det enda man kan tänka på att öppna upp näsan med nässpray. Och först då känner man sig återigen behaglig och tillfreds. Så nu när du känner till detta så ska du ställa dig frågan, är det då verkligen bra att gå in i näsan via operation och skära bort, bränna sönder eller på annat sätt förstöra dessa sensoriska neuroner? Nej, självklart inte. Det är fullkomligt idiotiskt. För det som händer då när tillräckligt många av dessa neuroner är förstörda, det är att du som person alltid kommer att känna nästäppa trots att näsan nu faktiskt är öppen. Ja, så att för att gå vidare här då och kolla på lite fler saker som kan förstöras när man opererar näsmusklerna.
Då är det den aspekten att näsmusklerna har genom sin form och sin storlek och placering förmågan att omvandla ett annars laminärt luftflöde till ett turbulent luftflöde. Och det sker då när luften, inandade luften träffar den främre delen på näsmusklerna, och då omvandlas det laminära luftflödet till ett turbulent flöde. Och fördelen med detta är att det turbulenta flödet, det sprider doftmolekyler mycket bättre, som gör att man får ett bättre luktsinne. Och det ökar också kontakttiden mellan luften och slemhinnan, vilket gör att den inhalerade luften hinner fuktas mer och värmas upp mer, vilket är viktigt för ett korrekt gasutbyte i lungorna. Och näsmusklerna ser också till att luften är varm och fuktig innan den når den bakre delen av näsan och halsen. Och i det fall där näsmusklerna kraftigt har minskats ner eller skurits bort, så har jag personligen pratat med många individer som får problem med att det blir torrt och smärtsamt längst bak i näsan och i halsen. Och vidare så minskar näsmusklerna den öppna diametern i näshålan. Och det här skapar en effekt som kallas för Venturi-effekten. Och det här är en effekt som gör att flödeshastigheten av inandad luft, den ökar. Och för att beskriva hur det går till så kommer luft in i näsan via den yttre delen av näsborren. Och här är diametern stor. I detta läge då är flödeshastigheten relativt låg. Och när luften i senare skede träffar den främre delen av näsmusklerna, där diametern av näshålan är, tack vare näsmusklerna, är avsevärt mindre, ja, då ökar flödeshastigheten. Och denna ökade flödeshastighet resulterar i en ökad aktivering av nervfibrer på ytan av slemhinnan. Såväl då som på näsmusklerna själva, som på övre slemhinna, som bekläder exempelvis nässkiljeväggen, näsgolvet och den laterala väggen. Och det här leder då till en ökad känsla av luftflöde i näsan och till en förstärkt aktivering av de sensoriska neuronerna. Och det som är viktigt att förstå då, klipps näsmusklerna bort eller kraftigt minskas ner, så sänks flödeshastigheten av luften. Alltså diametern blir ju avsevärt större, den öppna diametern in i näsan. Och nu så går då, det blir alltså inget turbulent flöde längre, utan det blir bara ett laminärt flöde. Och känslan över luftflöde, den går nu också ner då på den kvarvarande delen av slemhinnan som inte är bortopererad. Och det här kan ju då även bidra till den andnöd som är så väl beskriven vid ENS. Så att det behöver alltså inte bara handla om att man har skurit bort och bränt sönder de här receptorerna, utan det kan också handla om att näsan blir så öppen och flödeshastigheten blir så låg så att de kvarvarande receptorerna kan inte aktiveras. Eller så kan det vara att näsan torkar ut så mycket på grund av detta att och en torr nässlemhinna kan inte känna luftflöde. Och till detta ska tilläggas också att varje näsborre har 3 näsmuskler. Det är den nedre, den mellersta och den övre näsmusklan. Och luften fördelas här runt den mellersta respektive runt alla näsmuskler. Och klipper man då bort eller kraftigt minskar ner exempelvis den nedre näsmusklan, så kommer luften nu huvudsakligen ta den enklaste vägen mot lungorna, vilket då är längst näsans golv. Så luftflödet upp mot näsans övre del, upp mot mellersta näsmusklan och upp mot septums svällkropp och upp mot den övre näsmusklan, det kommer nu att minska. Och huvudsakligen kommer det vara av laminär karaktär, vilket leder till en nedsatt känsel över luftflöde även i dessa områden. Så att minska ner eller klippa bort de nedre näsmusklerna som är vanligt under näsoperation mot nästäppa, det kan således resultera i att perceptionen över luftflöde i övriga delar av näsan också kan gå ner. Och det här är då något som kan förvärra effekten av nervförlusten och från de sönderbrända och amputerade näsmusklerna. Så att individen får nu ännu större problem med känselbortfall och andnöd.
Så vi har nu pratat om operation av näsmusklerna och hur detta kan resultera i andningsproblem. Såsom andnöd och stört flödesmönster i näsan. Vad vi ännu inte har pratat om är hur operationen av nässkiljeväggen kan ge liknande konsekvenser. Många tror ju felaktigt att det enbart är en operation av näsmusklerna som kan leda till andningsproblem, torrhet och problem med ENS-karaktär. Men faktum är att all operation i näsan som påverkar slemhinnan kan resultera i nedsatt förmåga att känna luftflöde i näsan, och det är just denna aspekt som är huvudorsaken till den andnöd som uppstår vid ENS. Så frågan är ju bara då hur mycket vävnad man kan förstöra innan problemen blir så omfattande att hjärnan inte längre får tillräcklig information om att andning sker via näsan. Och en sak kan vi ju konstatera säkert här, och det är ju att desto mer slemhinna man skadar, oavsett om det gäller näsmusklerna, nässkiljeväggen eller övrig slemhinna i näsan, ja, desto större är sannolikheten att näsan blir torr och utan känsel, och desto större är då också sannolikheten att man får empty nose syndrom av utförd operation. Och en kombinerad operation av näsmusklerna och nässkiljeväggen medför avsevärt högre sannolikhet för problem med torrhet och känselbortfall och således med kronisk andnöd än om man bara hade opererat exempelvis nässkiljeväggen i sig själv eller bara näsmusklerna. Och det man också behöver känna till, det är att det är väldigt vanligt att en operation av nässkiljeväggen ofta kombineras med att delar av de nedre näsmusklerna klipps bort, och inte sällan utan att patienten meddelas om det. Jag fick själv större delen av mina nedre näsmuskler bortopererade under en operation som bara skulle handlat om nässkiljeväggen, och där då utan min vetskap. Ingen, alltså inte ens kirurgen, berättade att ett viktigt organ skulle opereras bort i samband med operationen av nässkiljeväggen. Och samma historia har jag hört många gånger från andra drabbade patienter. Ja, det var ju först då, som jag tidigare beskrev, när jag gjorde den här röntgen 4 år senare som jag insåg att mina nedre näsmuskler var i stort sett borta. Så låt oss då gå vidare och titta på hur en operation av nässkiljeväggen kan orsaka ENS. För det första måste man då känna till att det är normalt att ha en sned nässkiljevägg. 80% av världens befolkning har alltså en mer eller mindre sned nässkiljevägg, och detta är normalt. Och de flesta är således födda så här, och när man är född sådan, ja, då anpassar näsmusklerna sin form och sin storlek efter det rådande utrymmet som finns i varje näsborre. Så att näsmusklerna, de blir alltså mindre på den konkava sidan och större på den konvexa sidan. Och allt som oftast ger detta då ändå ett likvärdigt öppet utrymme för luftflöde i höger respektive i vänster näsborre. Trots att den ena sidan är konkav på nässkiljeväggen och den andra sidan är konvex. Så att en sned nässkiljevägg är i de flesta fall inte orsaken till nästäppan man upplever, utan det har andra orsaker som jag förklarade tidigare här med allergier och så vidare. Men det här förklarar ju såklart inte kirurgerna. Så vad kan då hända vid en operation av nässkiljeväggen? Ja, jag har i mina tidigare föreläsningar redogjort för hur en sådan operation kan skada slemhinnan, så vill man mer i detalj se detta så hänvisar jag till denna film. Och återigen så lämnar jag en länk här under videons beskrivning. Men kort kan jag bara nämna då att några saker som har stor sannolikhet att ske. För det första är det vanligt att en operation av nässkiljeväggen förändrar näsans yttre form. Alltså den delen av näsan som du faktiskt ser utifrån. Och det är oftast då inte till det bättre. Näsan blir oftast lätt sned, ojämn. Och det är inte ovanligt att man kan få en näsvalvskollaps. Och förutom då att det är tämligen missprydande när ena eller båda näsborrarna faller ihop, liksom cavar in, så har det oftast en mycket negativ effekt på andningen och perceptionen över luftflöde. Så när näsans tak faller in så blockeras luftflöde helt eller delvis upp till näsans övre del. Så luft
Luften får nu svårare att ta sig upp till septums svällkropp, där många sensoriska neuroner finns. Luften får också svårare att ta sig upp mot mellersta näsmusslan och mot övre näsmusslan och mot övre delen av näsan. Och detta minskar kraftigt känslan av att ha en öppen näsa och en behaglig andning och kan i sig själv ge problem såsom andnöd, även om ingen vävnad har klippts bort eller förstörts. Och det ska också nämnas att en operation för att åtgärda en näsvalvskollaps, den är omfattande, väldigt invasiv, och jag har själv hört många berättelser där operationen slutat i ännu större problem än de ursprungliga problemen. Förutom detta så behöver man också känna till att för att operera nässkeleväggen så krävs att slemhinnan friläggs från själva broskväggen på septum. Och detta ska göras så att bindvävshinnan, som kallas perikondrium, som ligger mellan broskväggen och slemhinnan, följer med slemhinnan loss som en och samma enhet. Detta är viktigt då eftersom slemhinnan i sig själv är väldigt skör och lätt kan rivas isär. Och det här är någonting som många kirurger slarvar med eller misslyckas med. De misslyckas med att få loss den i ett stycke. Och detta ökar risken då att slemhinnan rivs isär. Men även om kirurgen lyckas få loss både slemhinna och perikondrium tillsammans, så är det så att många kirurger, de är för våldsamma. Och de förstår inte vikten av att ha en intakt och hel slemhinna. Så att någon gång förr eller senare under processens gång så lyckas de ofta riva isär den tunna slemhinnan på flera ställen. Och en sån skada är sedan irreversibel. När slemhinnan rivs isär så då slits nerver och blodkärl av. Och slemhinnan tappar nu känsel helt eller delvis. Och de stora blodkärlen som slingrar sig fram och tillbaka i slemhinnan, de går av. Och de kommer återigen inte kunna ansluta till varandra. Utan de enda blodkärlen som blir kvar i septumslemhinnan, det är då de små kapillärerna. Och detta gör att slemhinnan på septum blir papperstunn och spröd. Det här har jag sett på många och jag har sett det på mig själv. Och eftersom de större blodkärlen i slemhinnan nu är avslitna helt eller delvis borta, då blir alltså slemhinnan torr och kan inte längre svälla och kontrahera i samklang med näsmusklerna. För det är inte bara näsmusklerna som sväller upp och sväller ner, utan det är även nässkiljeväggen och övrig vävnad i näsan som har viss förmåga att svälla upp och svälla ner. Och näsan blir då således mer öppen. Och detta, som vi har beskrivit innan här, påverkar förmågan att känna luftflöde på ett negativt sätt. Och detta kan sedan förvärras genom att kirurgen tar bort brosk från nässkiljeväggen så att näsan blir ännu mer öppen. Ja, och från tidigare del i den här videon så vet vi att näsan får inte vara för öppen. För att då blir det för stor diameter, för öppen yta, så att flödeshastigheten av luften minskar. Så att det då blir svårt för kvarvarande fungerande sensoriska neuroner att känna att luft faktiskt flödar längs slemhinnan. Och vidare så ger ju också då ett sämre blodflöde till septums slemhinna. Till följd av den här operationen och den här skadan när slemhinnan revs isär så leder det helt enkelt till en torrare slemhinna. Och vidare så är det vanligt att en sådan här operation förstör det området på nässkiljeväggens övre del som kallas för septums svällkropp. Och detta är ett område i näsans övre del framför infästningen av den mellersta näsmusslan som har en liknande funktion som näsmusklerna. Området benämns faktiskt ibland som näsans fjärde näsmuskla, och det har rikligt med sensoriska neuroner som har en stor betydelse för att näsan ska kunna detektera och liksom känna av luftflöde så att individen får en behaglig upplevelse av andning. Området har också rikligt med bägarceller som producerar sekret och håller slemhinnan fuktig och välmående och fri från infektioner. Så en operation av nässkiljeväggen förstör alltså ofta detta område helt eller delvis. Och sannolikheten för destruktion av området
är större om slemhinnan friläggs långt bak i näsan i närheten av detta område. Eller då om kirurgen river av anslutande kärl och nerver till svällkroppen under processens gång när slemhinnan friläggs från broskväggen. Slutligen ska också nämnas att bindvävshinnan som kallas perikondrium, som ligger då mellan broskväggen och slemhinnan, ja, den är viktig för nässkiljeväggens broskceller. Bindvävshinnan förser nämligen broskets celler med blod och näring. Och om denna slits av på båda sidor av nässkiljeväggen, alltså i vänster näsborre och i höger näsborre, så kommer broskcellerna att dö. När detta händer så kommer ett hål uppstå på septum. Man får då en septal perforation som kallas på engelska. Och det här kommer ske en tid efter operationen. Och ja, det kan vara ett litet hål, det kan vara ett stort hål. Och det beror såklart på hur stort område som påverkas när den här slemhinnan har rivits isär. I värsta fall då kan hålet bli så stort så att båda näsborrarna nu i princip blir samma näsborre. Och det har jag sett personligen. Jag har alltså sett personer som har näshålan består av båda näsborrarna, och så i vissa fall har jag till och med sett att väggen in till bihålan är helt borta. Så att hela deras näsborre består av båda bihålorna och båda näsborrarna tillsammans. Ja. Och hur som helst, när man får ett sånt här hål i nässkiljeväggen så försvagar det liksom broskväggen. Alltså broskväggen mellan vänster och höger näsborre. Det är liksom strukturen, väggen som håller upp hela näsan. Och det här kan då leda till en näsvalvskollaps. Att taket på näsan faller in och att man får ännu större problem med andningen. Ja, och resultatet blir då ofta ett stört luftflöde i näsan, och det kan resultera i ett pipande eller störande ljud vid näsandning. Så ja, som du ser så kan en operation av nässkiljeväggen också ställa till med stora problem som helt enkelt kan ge dig livslånga och jobbiga problem. Och återigen så ingen av dessa problem kommer kirurgerna berätta för dig innan operationen. Det enda du kommer få höra det är att riskerna är begränsade till blödning och infektion i samband med operationen. Jag tänkte att jag ska visa er här ett dokument från SÄS, Södra Älvsborgs sjukhus på Borås, som lämnas ut inför operationen. Nu har jag tänkt att göra det här avsnittet till en poddvariant och en YouTube-variant, så ni som lyssnar på poddvarianten kommer inte kunna se det här, men ni får gå in i så fall på YouTube där och kolla. Men i alla fall, det här är då dokumentet som lämnas ut. Det är alltså den preoperativa informationen som lämnas ut inför operation. Och jag har kollat runt rätt mycket, och likvärdig information lämnas ut på andra sjukhus i Sverige. Det är egentligen bara själv att gå ut på hemsidan 1177 och kolla där på respektive landsting och se på den preoperativa informationen som lämnas ut inför näsoperation. Och det är alltså samma sak. Det är typ 3 rader, 3, 4, 5, 6 rader gällande risker, och då står det bara att det är risk för blödning och risk för infektion, och om jag minns rätt, nu har jag inte dokumentet framför mig när jag spelar in det här, men jag för mig också det står någonting om att man får feber, då ska man höra av sig till sjukhuset. Men annars står det alltså ingenting då. Trots allting som vi har gått igenom här nu då, trots att det är liksom en garanterad skada man får. Man bränner bort eller bränner sönder näsmuskeln eller opererar bort dem, så är det är ju inte tal om att det är liksom en risk att få en skada här, utan det är ju en skada man får. Och det är ju väldigt konstigt då att man kan underlåta sig och berätta om det här. En sak hade ju varit liksom om sjukvården ärligt berättade om konsekvenser med den här typen av operationer. Så att liksom, ja, att patienten själv hade kunnat göra bedömningen om man vill ta risken och gå vidare eller inte. Men när man helt underlåter sig att göra detta för att få möjlighet att operera fler patienter, eller när man underlåter sig att göra detta för att inte oroa patienten i onödan, för den storyn har man ju hört många gånger i vården, att det är så himla farligt att oroa patienten.
Då tycker de att då är det bättre att undanhålla information eller till och med ljuga. Och sen kan jag tänka mig att det är väl också, de vill inte ha massa följdfrågor. Så då är det bättre att bara vara tyst liksom och inte säga någonting. Så att nej, men när man gör så här så jag kan inte se det på något annat sätt än att det är ren misshandel som sjukvården ägnar sig åt. Frågan är ju bara då hur samhället och hur politiker kan tillåta att man döljer konsekvenserna av dessa operationer inför patienterna liksom. Är det inte rimligt att man som patient innan ingreppet får information så att man själv kan veta vad man ger sig in på? Nedan bild här som vissa utav er ser då som kollar på YouTube-varianten, så kan man se här en sammanställning av några av uppföljningsstudier som är gjorts efter näsoperation i syfte att avhjälpa nästäppa. Och denna sammanställning då, den är gjord av läkaren Stephen Hauser. Och vill man leta upp artikeln själv så heter den The Diagnosis and Management of Empty Nose Syndrome. Jag länkar artikeln nedan också under videobeskrivningen för den som vill läsa hela artikeln själv. Men om vi då börjar titta lite på en av studierna där i. Vi tittar specifikt på den som heter Moore et al. 1985. Och här kan man ju då se att patienterna som hade fått hela de nedre näsmusklerna bortskurna hade fått omfattande problem redan något år efter operationen. Uppföljningen på operationen skedde under en period mellan 2 till 7 år efter operationen. Och resultatet, det är ju helt chockande. Det visar att 89% av alla patienter inom denna period hade fått problem med torrhet och skorpbildning i kvarvarande slemhinna. 66% hade dessutom fått atrofisk renit till följd av operationen. Det är alltså ett degenerativt tillstånd där slemhinnan degenererar på grund av torrheten. Och vidare så hade 22% inom perioden fått osena, som är en form av atrofisk renit men med illaluktande krustabildning i näsan. Ett tillstånd där man vanligen ser bakterien Klebsiella som orsak, eller den är i alla fall där under tillståndet. Så summeringsvis så kan vi alltså konstatera att cirka 9 av 10 opererade patienter hade fått problem med torrhet och skorpbildning i kvarvarande slemhinna. Cirka 7 av 10 patienter hade fått atrofisk renit och cirka 2 av 10 personer hade fått osena. Så hur kan det då vara okej att sjukvården ska utföra dessa operationer överhuvudtaget? Och framförallt, hur kan det vara okej att man får lura in patienter i dessa operationer utan att berätta om konsekvensen? När sannolikheten för att få dessa, den är ju så stor som mellan 20 och 90%. Alltså det här är ju modern lobotomi som måste få ett slut. Så luras inte till att operera dina näsmuskler. De är dina andningsorgan och du behöver dem. Alla däggdjur har näsmuskler. Och det enda däggdjuret som har fått för sig att operera bort eller ta bort dem, det är människan. Så avslutningsvis ska vi nu gå igenom en metod som kirurgen använder som ett försäljningsargument för att lura oskyldiga människor till operation. Nämligen att hävda att deras nästäppa beror på att näsmusklerna har vuxit sig för stora. Så stora att de måste opereras bort eller brännas sönder för att andningen ska kunna bli normal igen. Och frågan är då, hur många andra organ i kroppen fortsätter att okontrollerat växa sig för stora? Jag vet inte, känner du till några? Nej, jag tänkte väl det. Alltså, det är inte så kroppen fungerar. Så låt oss nu gå in på hur denna process fungerar, hur de har designat deras system för att lura in personer till onödiga operationer. Så det första man gör när man tar emot en ny patient, det är i princip att man skickar dem på röntgen. Och på den här röntgen så konstaterar man sedan då en sned näsklivvägg. Och då hävdar man att denna måste opereras.
i många fall. Men som jag tidigare sa här, 80% av alla människor har en mer eller mindre sned nässkelvägg. Men denna informationen undanhåller man ju då. Så att då kan man peka på den här röntgenbilden och visa att ja, men titta här, du har ju en sned nässkelvägg, den här behöver opereras. Och använder man inte detta sätt, lyckas man inte hävda detta och ändå vill få in en ny kund och operera, ja, då har man ett annat tillvägagångssätt. Där man från samma röntgenbilder hävdar att den ena eller andra näsborrens näsmuskler är för stora och måste minskas ner. Det man säger med detta är alltså att näsans organ av någon okänd anledning bara skulle växa och till slut bli så stora att de måste klippas bort eller brännas så att de sjunker ihop. Och nej, alltså det är ju naturligtvis inte så kroppen fungerar. Kroppens organ har en förutbestämd storlek de får. De växer inte i all evighet. Vad som dock är grejen med näsmuskler, det är att dessa organ, de har en mycket tät struktur av blodkärl i sig som slingar sig framåt och bak, och vars blodkärl kan kontrahera eller öka sin diameter på beställning av det autonoma nervsystemet. När så sker så har näsmusklerna en möjlighet att minska eller öka sin fysiska storlek, alltså flera gånger liksom sin storlek i neutralt läge. Detta sker i något som kallas för näscykeln, som vi har varit inne lite tidigare här på. Näscykeln fungerar på så sätt att näsmusklerna och slemhinnan i övrigt i ena näsborren sväller upp samtidigt som de i den andra näsborren kontraherar och minskar i storlek. På så sätt så skiftas då andningen mellan höger och vänster näsborre i skift som oftast är några timmar långa åt gången. Och därav kan man omöjligt ta en röntgenbild under bråkdelen av en sekund och samtidigt hävda att den ena näsborrens näsmuskler är så stora att de blockerar luftflödet på grund av detta måste opereras. Det är dock exakt så man gör. Man utnyttjar här patientens okunskap till att hävda att den ena näsborrens näsmuskler bör minskas ner eftersom röntgenbilden visar att de är för stora. Och skulle man på riktigt kunna hävda att den ena sidan eller den andra sidans näsmuskler är för stora så att luftflödet blockeras, så hade man i så fall behövt ta flera röntgenbilder vid olika tillfällen för att på så sätt kunna se rådande öppet utrymme under varje del av näscykeln. Men återigen, då målet är att operera en stor del av de besökande patienterna, så avslöjar man såklart inte detta. Det blir helt enkelt ett mycket bra försäljningsargument till operation om man kan peka på en röntgenbild och visa på att en stor uppsvälld näsmuskla som måste opereras. På skärmen här, för ni som kan se, så ser du 2 röntgenbilder från samma individ som är tagna vid helt olika tillfällen, där näscykeln nu har hunnit byta sida. På bilderna ser man nu att det finns ett stort öppet utrymme i båda näsborrarna. När näscykeln väl befinner sig i kontraherat läge. Någon operation skulle således inte behövas här. Det sjukvården dock gör, det är att man tar en sådan bild och visar för patienten för att hävda att näsoperation behövs. Så ja, avslutningsvis så skulle jag bara vilja påminna dig om att kirurgernas största mål och syfte med sitt jobb, det är att tjäna mycket pengar, att ha ett högt statusjobb och att operera mycket. De gillar att klippa, de gillar att skära, de gillar att bränna, och din kropp, ja, det är deras råvara som de processar för att kunna få ut en färdig produkt som resulterar i pengar in på kontot. Och som jag har beskrivit, även om du söker till den statliga sjukvården här, landstinget, så är det faktiskt så nu att många de har sina egna företag, de här kirurgerna, och säljer sina tjänster till sjukhuset. Och kirurgerna är dessutom extremt skyddade i nuvarande rättssystem. Vilket gör att de måste inte ens berätta för dig vilka skador du kommer få av deras operation. Jag anmälde en av mina läkare här till inspektionen för vård och omsorg, och han tog sig inte ens tiden och svara inspektionen för vård och omsorg vad han hade gjort. Och det blev inga konsekvenser över det.
Så att nej, de behöver inte fullt ut berätta vad de ska göra under operationen. För i efterhand så kan du kan ändå inte stämma dem när du skadat dig och fått delar bortopererade som ni inte hade avtalat. Och när det gäller näsoperation så finns det ingen standardiserad metod som kirurgerna måste hålla sig till, utan de har fria händer att göra vad de vill så länge som de använder vad de kallar då en beprövad och vetenskaplig metod. Och det här har jag kollat på. Problemet är ju bara då att den här som de kallar då beprövade och vetenskapliga metoden, den saknar uppföljning. De kollar inte patienter mer än 6 månader bakåt. Och problemet är bara att det som anses vara en sådan metod, oavsett om det anses alltså vara en sådan metod oavsett om kirurgen tar bort 5% av dina nedre näsmuskler eller om han tar bort alla 3 näsmuskler helt och hållet i varje näsmuskler. Så att de får alltså göra helt och hållet som de vill här, och du kan inte komma och sätta dit dem sen i efterhand. Och du kan liksom inte hävda att det skulle vara en felbehandling och vinna på detta ens som kirurgen gjort en operation ni inte kommit överens om. Kirurgen kan liksom alltid i efterhand hävda att det uppstod angelägenheter under operationen som gjorde att han var tvungen att utöka operationens omfattning. Alltså exempelvis att näshålan visade sig vara trängre än vad han först trott. Så om du fortfarande är tveksam till sanningshalten i den här informationen och ändå vill välja operation som väg för att lösa din nästäppa, så skulle jag uppmana dig att ta några avslutande minuter här för att läsa och lyssna på patienter som redan skadats. Jag har samlat här några kommentarer och ett par YouTube-klipp här som ni kan lyssna på lyssna och känna in det lidande som de här patienten har, och ta en sista fundering över om du verkligen vill få ditt liv irreversibelt förstört av en operation som helt hade kunnat ersättas med en naturlig behandling av nästäppa genom koståtgärder och genom att minska inflammation och så vidare. Hello, Dr. Song. Hello, Jay. Hello, G&G. Here I'm in Germany in a hospital. They will try to make me better, but it's still maybe not possible. I don't know. It's flip a coin. And yeah, I suffered day by day because your surgery, Dr. Song. You make 2 holes in my nose, and now you can put a train inside or a truck, and I cannot sleep. I feel energyless and hopeless, and I ask myself all the time why I come to Korea to G&G. Have a nice day.